Ja, du försökte, men du var inte riktigt uppmärksam på mitt seminarium. Det blev ju tokigt där. Njut av virven för spökodugningar. Jeff, nu är det du. Nej, jag är inte förberedd. Psst, du, kan jag få titta på dina anteckningar lite snabbt? Jag vill bara kolla att du fått med allt, att du inte har missat något. Okej, då börjar vi. Demonstrera klosterjärnvrålet. Jeff och jag kommer i alla fall vara i virven för spökodugningar ihop. Ja, mycket imponerande. Någon har visst haft på sig sina lyssnaröron idag. Jeff, hur lyckades du med det där? Det är samma seminarium varje år och jag är rätt bra på att skrämmas. Gast, kan du demonstrera ett slitslängbröl? Nu valde du rätt kille. Jag menar, för jag, vi alla vet ju att jag verkligen har varit på seminariet hela dagen och vartendaste år. Så nu ska vi se. Hör upp, jag börjar strax. Ta anteckningar. Lektionerna börjar typ. Sliter och drar! Tada! Jaha, då var uppvärmningen klar. Och nu blir det godingen. Slit och släng brölet! Var det rätt typ? Wow, okej. Tydligen så lyssnade inte du på seminariet och det är så där för att jag jobbade jättehårt för att göra det både underhållande och informativt. In i virvel med dig. Nej, ställa! Nej, du kan inte skicka in min bästis i virveln. Visst, han var rätt usel på sitt skrämselprov. Ja, fast jag skulle inte säga att jag var usel, men okej. Men han har ett helt unikt sätt att interagera med människor. Det är banbrytande. Innovativt! Jeff, kompis, de behöver inte höra hur jag förändrar hela spelplanen. Alltså, jag kan göra provet igen nästa år, Åke. Fast vänta, alltså, jag skulle nog vilja se resultatet med den där nya metoden. Vad säger ni, herr ordförande? Idag? Oj, men det är fortfarande ett pågående arbete där vi behöver putsas lite och bättras på. Varför lämnar du mig bara sådär, Gast? Vad var det? Det är den enda mardröm överallt! Mitt liv är en pina! Wow, du klarar det. Helt klart så har vi alla något att lära oss av dig. Visst, ni känner ju mig. Jag hittar alltid nya sätt att skrämmas på, typ. Ja, nästa år kan ju jag hålla i seminariet. Alltså, jag skämtar ju bara, för vem skulle klara det bättre än du? Jag ska nog gå.